Tjena, det är Ampus här och välkomna till en till del på Spår. Det står att jag kommer få 50 DNA-poäng om jag emigrerar till ett nytt bo, så varför inte? Låt ta den här delen först. Taggknä! Den ska jag genast sätta på, inte. De var inte så starka. Men de var arga. Jag ska gå och fixa en ny bandmedlem, om jag får säga. Jag ska gå och fixa... Oh shit, nu är jag förvirrad. Ah! Okej, okay. Jag ska fixa en ny medlem i min flock. Och sen ska jag... Vad ska jag göra sen? Jo, sen ska jag attackera lite folk, hade jag tänkt. Var ligger mitt bo? Det ligger här borta, tror jag, enligt kartan. Jag vet inte. Ah. Nu åker vi på den här... vad heter det? Kryddegejsen här. Så jäkla kul det. Haha, jag kan flyga asökt när jag har mina vingar här. Kommer jag på. Nice. Det är klart för jag det. Det här är inte mitt bo, nej. Var ligger mitt bo? Skitlångt bort. Ännu längre bort, snälla. Please. Jag undrar vad de här stora benbitarna är för någonting av de här. Det måste vara jäkligt stort djur som har tappat dem. Nej men alltså. Egentligen, jäkla. Shit, vad var det? Åh, oh, shit, är den igen. Åh, oh, akta dig. Inte helst. Eller jag vill helst inte träffa den igen. Men kom in, gud vad långt bort jag har gått. Shit. Eller, kanske inte jag som har gått dit. Det liksom, det står jag med grejer till mitt bord. Det är det jag håller på med. Så, varför inte? Här borta kanske. Nej, det tror jag. Eller? Där borta är de. Där borta är de. Hej min familj, jag gillar den här musiken som kommer nu. Påminner om den här Star Trek-musiken. Nej. Bam, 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 bam. Vad bra. Okej, vad ska vi göra nu? Nu vill jag gifta. Nej, jag vill inte gifta mig. Jo, det vill... Nej, vill jag inte. Jag hämtar. Jag tar lite delar först. Det gör vi. Enkelt. Facetterande. Vad är det här för någonting då? Det var en pinne. Det har varit bara en pinne. Vad har vi här? Det här var någonting dessvärre. Dessutom, eller typ. Den tar ju enkelt. Oh shit! Jäklar! Va? Han bara stannade. Titta på när vi parar oss. Okej. Det var annorlunda. Okej. Nu kör vi. Åh gud vad mycket ben jag har fått, eller? Mycket sådana jag har fått. Okej. Nu byter vi ut dem där. Till dem där, för de var starkare. Säger vi. Okej. Perfekt. Gud. Vi har så här skitstora fötter. Gud vad coolt. Enkelt. Okej. Ögat skulle vi byta. Eller ögonen. Till och med. Oj. Ta bort de gamla först kanske. Där. Sätter dem så. Så här. Så någonting. Gud vad fina de blev. Okej, okay. Tom öga. Nej. Vad ska vi ha nu då? Har jag något nytt ben? Det kanske jag har. Ja, det hade jag. Men jag vill inte använda dem just nu. Och händer har jag nog inte nya med, nej. Har jag något annat roligt nytt? Någon mun kanske? En ny mun fick jag ju med. Det glömde jag bort. Där någonting. Det ska vara stor. Så här stora, sådana ska vi ha. Så himla ful. Ja, men också seriöst. Så, nu är den perfekt. Ja. Vapen måste vi ha. Jag slår nivå 4. Slår man nivå... nej, det hjälper ingenting. Jag ska nog... Jag kanske ska ställa på någon spottagrej med vänner. Typ in i munnen. Ja, det gör vi. Vi sätter den in i munnen. Ah, men öppna munnen. Ah, det går inte. Ah, eller oh, kanske om man gör så här. Jag ska se. Backen. Ända dig vill jag. Där, perfekt. Perfekt. Så, och så upp. Nej, upp. Upp.
Upp. Nej, den vill vara två stycken där. Skit i det. Skit i det. Det räcker så i alla fall. Det räcker, min vän. Because I am your friend. Gud, vilken mörk röst jag fick. Typ Batman-style. Nu bara går han där. Varför? Nu ska jag få lite vänner här. Vi sjunger med varandra. Och så sjunger alla. Alla är till. Så. Och så tar vi dig. Det var lite jag jämfört med de andra. Åh, jag hade en alfa-doodle där. Det var gött. Vi tar en doodle där. Okej. Och så regnar det med. Det har jag aldrig sett det på innan. Det måste vara ett DLC. För jag har aldrig sett att det har regnat innan. De har 40. Vågar jag gå på dem? Jag vet inte. Ska vi göra det? De ser ganska starka ut. Nej, vi skiter i det. Jag vill inte riskera. Gå hit bort och se. Det var några här borta med. Jag älskar de här fötterna jag har alltså. Okej. De här. Ska vi ta och döda dem kanske? Det gör vi. Vi dödar dem här. Die! Die! Du har samma bitch. Okej, det här går bra. Det här går bra. Det här går ju helt perfekt ju. Går det bra där borta? Du som står där och... Hur många är det kvar nu? Två stycken till. Men vad är alla? Alla bara sticker så fort jag börjar slå lite på dem. Tar de ingenting eller? Här är de. Här är de helt livrädda. Förlåt, smärtan är snart över. Det är bara ont en liten stund. Sen kommer du till spårhimmelen. Om det finns en sån. Vad tar resten vägen? De bara försvinner hela tiden. Oj, shit. Det kanske är därför de stack. Vad är det för några? Åh, en del. Apart. Yes, for me. Okej. Det verkar gå sin väg nu, den där stora. Så varför inte attackera de här liksom? Why not? Fem stycken. Fly fat. Flyg elefant står. Nej, flygefant står det. Och fly fat. Da. Da, ma brava. Okej, nu är det bara en 2K. 2K är det. Okej. Men det var några som försvann tror jag. Där borta är den till. Ah, ta den. Ta den. Dö. Ah. Vilka stridsloka. Okej, ja, men det var alla. Så jag får hitta de här andra som jag inte var klar med sist. Var de eller? Nej. Vilka var det? Var det de där borta? Nej. Det var de. De där. De är här borta ju. Det är det bot, men det är inga där. Okej. Men nu är det ju massa delar jag kan ta ju. Nice. Oculus. Reparus. Det säger Hermione i första Harry Potter-filmen. Oculus Reparo. Så blir Harry Potters glasögon mycket mer fina. Fjärde vinge. Nice. Och, vad får jag mer? Vad får jag mer? Skräcktummar. Nice. Det låter skräckinjagande. Jag är på högsta järnsteget nu. Ja, i som finns i varelsefasen. Amfibityd. Typ attityd, fast mer amfibiskt. Är det de borta jag försökte ta förut? Eller? Är det vad de jag tog? Och neotenor. Låter bra. Va? Vad händer? UFO! Igen. Det var det sist jag spelade spår med, typ. Eller... Förra Let's Play var det också något rymdskepp som åkte förbi ibland. Och de var 50. Shit, så starka de var. Va? Jag vill inte snacka med dem. Men de kanske vill bli mina vänner, men... Det kanske de inte vill ändå, jag vet inte. Ska vi försöka? Nej. Nej, jag vill inte utsätta mig för den faran, jag vill säga. Frågan är om vi ska döda dem här. Jag vet inte. Okej, de har redan börjat slåss. Lika bra. Lika bra. Dö! Dö! Daj! Det var en. Har vi en till. Ah, shit! Dö! Gud, de var starka. De var starka. Dö! Daj! Shit! Okej, det var en till. Och hur många är det för? Ja, det är inte så rädd. The fuck. Tre stycken till. Gud, vad många man skulle döda. Två till. Där borta har vi en till. Oj! Han bara försvann i det rymdskeppet.
Åh, där är den igen. Shit, den vill jag inte träffa. Var är resten av de här? De bara försvann. Så, nej, han bara åkte upp i det oöppet. Så himla coolt. Okej. Nu kan jag ta alla delarna som låg här runt deras bo. Rycken, knycken. Åh, där var den till. Vad kom. Gud, nu är det massa här, tre stycken. Shit. Okej, och så tar vi dig. Tar vi dig. Åh, så, perfekt. Vad starka de var ändå. Och liksom, att jag tog dem fastän att de var starka. Inte dåligt. Nu tar jag delarna här. Vad kan det här vara för någonting? Vad står det? Stenkastare. Nice. Det var inga fler delar, va? Nej, det var det inte. Okej, vart ska vi nu? Jag ska nog gå bort hit och ta de där delarna som ligger där borta. Jag vet inte var. Det var ju här borta den där episka grejen var, men jag vet inte. Okej. Perfekt. Någon mer som är frivillig till att dö? Typ. De kanske? De var så starka. De tar vi ju enkelt. Dö! Hjälp till, mina vänner. Det ska ni få tårta sen. Typ. I don't know. Jag har ingen tårta att ge dem, men det ska nog nå ordna. Okej. Okay. Vad svaga de var. Shit, alltså. Jaha. Jag utvecklas! Typ. Hjärnan utvecklas. Det var gott. Okej. Gratulerar. Din hjärna är fullt utvecklad. Gör det redo att utvecklas till stamfasen. Jag vet inte om jag ska... Jag ska nog... Jag får se nu. 1955. Jag kan, vad heter det, börja bygga på min varelse och börja i stamfasen. Och så kan vi... Gud vad stor för att jag... Och så kan vi, vad heter det, börja lite bara på stamfasen och sen avsluta. För det är lite tidigt att avsluta nu, känns det som. Så om vi gör så här, vi trycker här. Och så ser vi på min historia. Bla bla bla. Åh, jag hamnade i anpassnings... Nej, du inte. Trodde jag skulle det. Jag skulle ju kunna... Nej, det går nog inte att gå tillbaka nu. Nej, det gör det inte. Jaja, jag blev ett odjur. Hoppas inte det gör någonting. Tanken var att jag skulle bli typ allätare, höll jag på att säga. Nej, men anpassningsbar, men... Så blev det inte. Nej, men min historia blev väl ganska bra, tycker jag. Det blev ju lite sociala nivåer här, och så blev det ju lite döda här, och så blev det lite rovdjur här, och så blev det lite mer döda här. Jag tycker det är en ganska stabil utveckling ändå, måste jag säga. Okej, kan jag spara? Nej, jag kan spara. Okej, nu gör vi det här. Nu gör vi det här. Nu ska det här bli en bra varelse, okej? Om vi gör den så kanske, så här. Så här, så någonting. Så, ja, nej, eller jo. Nu tar vi några coola ben här. Om du bara kan sluta lagga, tack. Några coola ben. Jag tänkte det var nice att ha typ så här insektsben ändå. Så gör typ så här. Så här blir bra. Och så gör vi dem så. Så blir det så här gräshoppelik. Det blir coolt. Det är väl coolt, eller? Okej. Okay. Sen armarna ska också vara lite sådär främmande, hoppas jag. Lite såna där kanske. Så någonting. Så där. Okej. Och sen vingarna, just det, om jag ska fixa några bättre vingar. Jag fick ju såna där fågelvingar nu. De är mycket bättre. Så vi sätter dem här. Så flyger vi som fåglar. Som fåglar gör. Där någonstans. Okej. Okej, svansen däremot, vad ska vi göra med den? Om jag ska... Ska jag göra så här? Vi vill ju ha kvar den fina svansen. Så, här var lite så här... Coola, vad heter det? Add-ons, liksom. Typ det här håret till exempel, det måste vi ha. Så cool! Ja, men shit. Okej, ja, en hårboll. Vi sätter den här. Om jag kan. Tror det. Sådär.
Ja. Eller? Ska jag det? Det är ganska coolt att ha en sån där. Kan dra bak svansen lite då. Så är någonting. Ja, kanske upp lite. Oj, sådär. Och sen... Kan inte gå längre bak, nej. Nej, det gör ingenting. Det gör ingenting. Den kan vara där. Typ. Så. Och så drar vi ner den lite. Så någonting. Lite till kanske. Nej. Ja, nej, det räcker så. Och så gör vi sådär. Okej, okay, vad cool den blev. Den fick lite en sån där, sån där. Jag vet inte vad jag gör. Okej, okay, fick jag, har jag hade ingen mer mun här? Jo, jag hade lite coola munnar här. Ska säga. Är det någon som har 5 i bit? Blir jag glad. Det var bara den som hade 5 i bit. Ja, men det gör ingenting. Jag kan ta den där i alla fall. Ah, gud vad cool. Okej. Okay. Ja, men jag tycker det här, det blev... Okej, ja, nu går vi vidare till vapen. Om jag ska ha någon sån här spotvapen, kanske. Kanske... Där kanske, typ. Ja. Förlåt om ni tycker jag tar det här oseriöst, men... Det är ett oseriöst spel, så. Okej, kanske en sån här där bak. Det var ett nice sån, faktiskt. Eller är det så man ska ha den, jag vet inte. Jag vet inte. Ja, men typ som en sån här skabagge som liksom har sån extra vinga typ. Om vi sätter den här. Så här. Typ. Så här. Se om det här går. Om det blir som jag tänkt mig. Ja, men. Typ så här. Fattar ni vad jag menar? Okej. Okay. Jag tror det blir... Okej, okay, så någonting. Förstår ni vad jag menar? Typ en sån här skydd för vingarna. Jag vet att vissa skalbaggar har det. Eller typ alla skalbaggar har ju det. Men... Så det blir typ som en lite sån här skön skalbaggestandard. Okej. Okay, okej, okay, vad ska jag ha mer? Kanske lite sån här kotor kanske. Vi tar en nivå 2. Sätter den här. Så där. Sådär. Någonting, jag vet inte. Det blir inte så jättebra, men... Det är med det. Okej, och så ska vi måla. Jag ska nog göra om färgerna lite faktiskt, för jag är inte helt nöjd med dem. Nu tar vi den, och så tar vi... Mörkvattenblå. Det blir ganska coolt då. Det blir ganska coolt. Lack. A lack of details. Ska nog ha... Ja, men vi kör på den där. Oj, inte den blåa, inte den blåa. Den blåa. Ganska nice. Kinda nice. Isn't it? Yes it is. Okej. Okay. Nej, men jag tycker den är färdig så. Det här blir jättebra. Okej, okay, nu kör vi. Stamfasen. Om jag ska kolla på den här videon. Och så avslutar vi sen. Det blir lagom. Ja, just det. Vi har ju, vad heter det? Also Sprash Therapistra här. Det är inte ens någon där. Vem pratar med? Eller vad är vi? Va? Ja. Grattis. Du har uppfunnit ved. Eller ett pinne. Och så landar den på honom sen. Ja. Ja. I invented fire. Ja, men vad tycker ni? Var inte det en bra avslut, eller ett bra avslut på denna eller varelsefas? Gratulerar, du på vägen i stamfasen. Tack så mycket. Men jag får tacka för att ni har tittat. Glöm inte att gilla videon, skriva en kommentar. Syns vi i del. Ba, ba, ba. Nej, men
Vad blir det för del? Det blir del 4, del 5. Del 5 blir det. Vi kan vänta tills alla är färdiga kanske. Ja, nej det behöver vi inte. Så tack för att ni har tittat. Hej då.